Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Då börjar vi mitt kameran. Det här känns lite som första pannkakan. Det är första veckan efter semestern för mig. Även om äntligen! Aldrig tar semester. Och vi är tillbaka i Sverige och det är svalt och skönt. Ja, och nu ringer och din det också. telefon ringer. Hon är trevlig. Jättetrevlig. Jessica Löfström, om det var hon vill. Men jag tar det senare. Ja, det hoppas vi. Det här är börser. Eller hur? Ja, och där är Gabriel Mellqvist. Och där är Henrik Mitterman. Och nu rullar vi ner. Rullar vi. Vad ska vi prata om idag? Du har fått ett intryck. Har jag fått ett intryck? Ja. Jag tänkte vi ska prata om aktier, börsmarknad och 30-åriga statspappersräntor och glass. Ja, och 10 dagar i rad med fallande börs. Fast ingen riktigt märker det för att det är typ 1% ned. Men innan vi kommer dit, berätta om ditt möte, ditt intryck. Ja, det menas, på vägen hit till studion så träffade jag en man som kom fram och berömde börssurr. Och då blev man ju väldigt glad. Ja. Och sa att, men alltså... Om det är okej så skulle jag dra ner lite på aktiesnacket och mer köra annat. En pivot alltså. En pivot. Men då ska jag göra den här människan besviken. Det blev 11 dagar. Nu, igår, vi spelade in på torsdag, på onsdag var det väl plus minus noll. Så jag tror inte man kan fortsätta räkna den rekordlånga liksom, nedgångssviten. Eller längsta på 25 år. Och det är så roligt att vi i media försöker göra till något otroligt dramatiskt. Liksom 10 dagars sviten, 11 dagars sviten. Och på totalen blev det 1%. Ja, och Micke Levin som vi ska återkomma till, gäster i studion, han påpekade att om börsen går upp 0,2% om dagen i 10 dagar, då är det ju ingen som skriver några artiklar. Fast det är inte så konstigt för världen blir bättre. Så börsen ska ju gå upp över tiden. Säger Henrik Mitterman. Jo, men det ska den ju, världen blir ju bättre. Herregud, vi har ju liksom framgång på framgång. Ja. Sen går det ju inte, det är inget rakt streck. Så säger du, fast den här veckan tror jag många känner att det är lite motigt. Ja, första dagen efter, du lever ju ett liv i evig semester, men för oss som är mer konventionellt anställda så är det här en motig tid. Dessutom tror jag att det är årets fattigaste månad. Jag tror inte alls att julen är värst. Jag tror semester, 10 veckors semester för en förälder som jag. Och Maria Landeborn kom hem mycket fattigare. Ja. Så det lyssnar jag på i Börslön. Det ska vi lyssna på nu. Vi var ute på Värmdö och köpte glass. De fick välja en varsin glasskula med valfri topping. 110 kronor per barn. Alltså, det är ju lite det stora sammanhanget. Man kan tänka att den var otroligt god, men de åt inte ens upp den. Väldigt otacksamt tycker jag. Eller hur? Ändå, om ni tittar längst ner på den här bilden så har Ulf angett sin inflationsoro till 3,5 på en 10-gradig skala. Maria 4 av 10. Du betalar alltså 110 kronor kulan per glass. Men är ändå inte orolig för inflation? Ja, men jag ser det som en liten isolerad ö där det kanske var extremt dyrt. Men lite inflationsoro, det är ju det här. Liksom. Jag tror att centralbankerna kommer höja, Riksbanken kommer höja. Jag tror ECB höjer och vi tror att Fed höjer också. Ja, men det är ju en isolerad ö. Det är en isolerad ö. Men herregud, 110 spänn. Och det undrar man ju, vad gör det med inflationsförväntningarna? För det är ändå de som är det viktiga. Alltså vad förväntar vi oss? För då tar vi med oss det sen när man ska förhandla lön med chefen eller vad man nu gör. Och du accepterar högre priser. Men Maria här, när hon sen går till frisören som har lyft priserna med 10%, då kommer hon att acceptera det. Jag fick många mejl för att jag berättade att jag hade betalat 1050 för att klippa mig förra gången. Många var chockade. Tydligen är ju spannet väldigt stort. Du kan klippa det för 250 och för 1250. Men det sker en acceptansförflyttning. Det påminner mig lite om när kaffepriserna gick upp väldigt mycket. Det liksom slår rakt in i folksjälen på något sätt och märks och syns och känns. Ja, och det var ju det som lyfte inflationen då för några år sedan när vi hade riktig inflation. Ja. Det var ju inte att kostnaderna lyfte så mycket utan det var ju att företagarna insåg att det fanns ett fönster som öppnades, ett möjlighetens fönster att höja priser. Men då öppnas ju det fönstret nu. För Maria betalade 110 för glassen, då kommer hon ju acceptera prishöjningar på annat håll också. Och inflationsförväntningarna är ledande mot verklig inflation. Exakt så.
Och därför har vi inflation och det kommer göra under för vinsterna, men det riskerar att lyfta räntor. Ja, och lyfta räntor kan vi prata om också. Det är ändå väldigt fascinerande att de säger, jag angrep henne för att hon liksom har låga inflationsförväntningar. Hon tror ju alltså att Riksbanken gör sitt jobb då och lyckas dämpa den här inflationen. Man kan fråga sig med tanke på Fed-chefen om det verkligen blir så mycket inflationsbekämpning och höjning. Nej, bra fråga. Fråga. Han hoppas ju på att AI ska göra under och lyfta produktiviteten och därmed så sänker vi pristrycket. Och det har vi ältat många gånger. Och vi har ju också pratat om att AI påverkar räntemarknaden. Den stora grejen den här veckan är väl ändå långa statsobligationer. Jag fick lära mig på lunch, jag åt lunch med Molly Guggenheim och hon förklarade för mig, och det här vet ju du som är ekonom, att 2-åringarna följer ganska mycket Feds styrränta. 10-åringarna följer ekonomin och liksom tillväxten. Och 30-åringarna är ett betyg på statsskulden i viss utsträckning. Och 30-åringarna har gått upp väldigt mycket. Så de har väldigt långa statspapperna. Ja. Micke Levin då, som jag nämnde, han var här på en provinspelning. Vi ska sjösätta ett nytt program. EFN morgon heter det, ska börja 7.30 och sen gå igen 8.40 på EFN från och med måndag. Väldigt kul tycker vi. Vi lajvade ett program och då nämnde han att de här kreditobligationerna som AI-bolagen ställer ut kan vara en faktor. Man kan ju fråga sig efter drivkrafterna då att framförallt de långa räntorna stiger, och en liten fundering där är ju att den här typen av emissioner, de börjar bli ganska stora. Och det äter ju in liksom på marknaden för statsobligationer. Ja, just det. Att de börjar konkurrera med statsobligationer, och då kräver ju investerarna en högre premie på... Intressant, så det kan vara en liten drivkraft i alla fall i det statspappers... Sen det går ju inte att säga exakt hur mycket, men det hjälper nog till liksom. Men grundproblemet då för, som vi sa tidigare här, med Frankrikes, Storbritanniens och USAs ekonomi, det är budgetunderskotten. Det är det marknaden tittar på i första hand och prissätter då. Men det är ju massiva investeringar inom AI som konkurrerar. Jätteintressant. Jag håller helt med honom. Någonting håller på att hända här. Jag läste i Financial Times idag att amerikanska investment grade-emissioner har redan passerat 1,500 miljarder dollar i år. Av obligationsemissionerna på minst 10 miljarder dollar kommer omkring 2/3 från vad man kallar big tech. Så att de ska finansiera allt detta. Och någon måste ju betala. Ja, och då tar man pengar som man annars hade köpt statspapper för, så köper man krediter från AI-bolag eller techbolag istället. Och vem ska betala nu när Anthropic ska ut på 2000 miljarder dollar? Ja, SpaceX-investerarna. Ja. Det blir väldigt intressant, den noteringen, och OpenAI kommer väl att säga rätt mycket om AI. Alltså SpaceX blev ju inte så bra. Nej. Det gick på några dagar. Ja, det gick bra några dagar, sen gick det dåligt. Nu är det tillbaka på noteringskursen. Men såg du den här kinesiska robottillverkaren då? Nej. Det var upp 600, kinesiskt robotbolag. Som rusade. Ja, som rusade 600%. Just det. Det heter, nu ska vi se, Unitree heter de. De gjorde ju en fuling, men det gör ju alla nu. Man sätter bara 10% av aktierna på den fria marknaden så att säga. Så det blir en liten squeeze med en liten float. Men det var ändå upp 600% i den tidiga handeln. 1 miljard kineser kan inte ha fel. Nej. Det här är humanoida robotar också, sådana som kan dansa. Fantastiskt, och liksom. Ja, det är lite läskigt tycker jag, men det är fantastiskt. Men det är intressant det där med utbud. Här har vi ett stort utbud av obligationer som möter en, vad vi vet, kanske begränsad efterfrågan. Och då ska räntor upp. Sen har vi återköp av vissa aktier, inte i USA, för där är det tvärtom. Där är det ju netto mer emissioner av aktier. Men jag såg i natt, till exempel natten till torsdagen, så köpte väl de här sydkoreanska Hynix, SK Hynix aviserade återköp av aktier, och då lyfte kursen igen. Och alla blir glada och koreanska börsen är upp. Och jag tror de två bolagen, Samsung och SK Hynix, står för nästan 50% nu av sydkoreanska aktieindexet. Ja, och jag undrar hur mycket de är av ett emerging markets index, för den som tror att man köper liksom unga växande ekonomier. Väldigt intressant. Möjligen en annan vinkel som jag funderat på. Vi förstår ju inte så mycket av AI egentligen. Vi frågar oss liksom hur lönsamt det här ska bli och vad pengarna ska tjänas. Tokenpriset går ner och så vidare.
Det vore ju väldigt bra om de här bolagen kommer till börsen och blir mer transparenta så att vi faktiskt kan förstå affären och göra en liksom mer analys. Är man pessimistisk så skulle man tro att det är då festen tar slut. Ja. När vi får öppna böckerna och säga att så här, hur ska de här tjäna pengar? Men jag tror vinnaren är användaren och inte de som liksom levererar Henrik spadarna. Mittelman är som så ofta vinnaren alltså. En sista ränteanekdot då. 30-åringar. Dels så tycker jag det är intressant att rensat för inflation så får det ändå 3% någonstans i avkastning om du köper ett långt amerikanskt statspapper. Det kanske inte jag vet hur man gör själv, men som institution kan det ju det. Det är ändå ganska attraktivt alternativ till börsen. Ja. Å andra sidan så ska de kanske fortsätta upp räntorna och då minskar. Det finns inga säkra placeringar hur man än letar. Men 5,30 någonstans låg 30-åringen på häromdagen när jag satt och antecknade. Det slog mig också att det är den högsta nivån som de har legat på sedan 2007 och då tänker man på finanskrisen och så blir man rädd. Jag kollade Fed-räntan. Feds styrränta låg på 5,30. Alltså högre än idag, stora delar av 2027. Så liksom 2007. Så på något sätt är påslaget värre idag än vad det var inför finanskrisen. Obehagligt. Ja, jag vet inte vad jag ska göra. Men var ju ändå någonting annat. Ja. För då, hushållen var ju så extremt överbelånade. Jag tror att jag har berättat om det i podden. Men en kille som jobbade på SEB i New York på den tiden berättade för mig att det var han lyckades till och med, eller han eller hans kompis lyckades till och med få ett kreditkort till sin hund. Oj. Och då var det på den tiden, alltså det säger någonting om den tiden. Är inte det din gamla SCB-devis? Hundspa är ett konjunkturtecken, att man ska sälja aktier. Vad roligt, du kommer ihåg det. Det är för nytillkomna tittare och lyssnare så är det så att jag skrev en liten text till våra kunder på SCB på den tiden. Om att Stockholm var så överhettat så att det till och med fanns hundyoga på Valhallavägen. Och det är klart, alltså hundyoga på Valhallavägen, då är det hett. Men nu är det normaliserat. Nu måste du hitta någon ny toppers signal. Kanske är det glassen. 110 kronors glassen. Så när vi blickar tillbaka 20 år i tiden inför finanskrisen, då var det Valhallavägen, hundyoga. Nu är det Maria. Ja, Värmdö, isolerad ö. Men det var ingen isolerad ö. Nej, för inflationen flyter på vattnet. Intressant spaning. Du, jag skrev lite om, förra veckan så nuddade vi vid det här ämnet, min idé om att... Ja, för vi pratade ju om hur Dracula investerar som evigt ung gestalt. Han har ju väldigt långa perspektiv på sin portfölj. Han har väldigt långa perspektiv. Och nu har du gett honom goda råd för hur man ska placera. Ja, för jag fick lite inspiration där av vår diskussion och här väl illustrerat, om jag håller upp det så här kanske man ser, väl illustrerat i... Anthropic, Volvo, Atlas Copco. Exakt, Finansmagasinet av vår illustratör Gabriella Agner, där jag skriver lite om evighetsportföljen. Du dissade ju mitt resonemang, vilket jag också nämner i texten. Aj då. Ja, men du sa ju att min idé var ju att när man köper en aktie så ska man tänka sig lite sådär som Warren Buffett. Liksom. Om du inte kan hålla det i 10 år så ska du inte hålla den i 10 minuter. Så tänk evighet, men sen liksom, det ska man väl göra när man gifter sig också, men sen kan ju livet förändras. Liksom. Ja. Men du dissade det helt. Gjorde jag? Men det kanske var för att det minns jag inte. Okej, du förnekar det. Ja. Okej, ja. Men jag tycker det liksom, jag tänkte på det när jag läste Latour-rapporten igår. Jag är som du vet superbiased vad gäller Latour och har ägt Latour i 15-20 år och kommer säkert göra det i 15-20 år till. Men det är ju ett sånt kvalitetsbolag som man liksom tryggt kan äga. Det kan säkert gå ner ordentligt imorgon, vad vet jag. Och så kanske det har gått jättedåligt i flera år nu. Ja, men nu handlas de ju med rabatt. Vi har pratat om industrivärden som handlas med premie. Ja. Det låter ju Latour roligare att köpa till rabatt nu efter en svag svit. Ja. Fortsätt förlåt. Nej, men bara att det är ju kvalitet. Alltså det är liksom, det är ingen varmkorv, det är oxfilé liksom. Och det gäller ju många av de här bolagen som Gabi illustrerar i sin bild här. Alltså de här, alltså Atlas Copco, Handelsbanken, Investor, AB Volvo, alla de här bolagen, SEB, många av dem är födda på 1800-talet. Jag tror SEB 1856 och Handelsbanken 1871. Och så funderar man liksom, så kommer Anthropic som ska bli världens mest värdefulla bolag. Ja, kanske. Som ska överglänsa alla bolag på hela Stockholmsbörsen. Alla dessa liksom oxfiléer som ligger och marineras. Nej, jag köper hellre de marinerade oxfiléerna.
Och det är konservativt. De blingar ju inte lika mycket. Jag menar, det är klart att det är inte så himla sexigt att köpa de här bankerna och Investor och Volvo och så vidare. Men jag vet inte, där är jag konservativ. Ja, men vill du inte ha lite av det nya? Du skulle väl åtminstone kunna ha Google eller någonting som rider lite på det här tåget. Jag tycker man ska ha Anthropic. Anthropic har jag lite svårare att förstå. Men Google, absolut. Ja. SpaceX, kul att GW Dracula kom tillbaka. Alltså nästa år måste jag följa med dig till Rumänien. Absolut. Jag kan fortfarande inte smälta att det var så pass dyrt där. Kostar liksom inte så långt ifrån Stockholmspriserna. Inflationen har gått från Värmdö till Draculas borg. Men jag läste i den här Bank of Americas survey. Ja. Jag tycker det var väldigt intressant. Alltså, det är den tredje mest optimistiska lägsta cashnivån, va? Exakt, på 4-5 år. Det vill säga att förvaltare har väldigt lite cash, man tror på börsen, man är positionerad för fortsatt rally. Det gör ju även en liten optimist lite på marginalen orolig. Och de skriver ju själva att när det är så lite cash så ska man agera. Det skulle kunna vara en säljsignal. Ja. Jag känns som att den typen av säljsignaler har blivit mindre relevanta i det nya marknadsklimatet. Ja. Och jag kände lite att jag hade läst ungefär de här formuleringarna för bara någon månad sedan i Bank of America-enkäten. Ja. Men jag tyckte det var fascinerande. Fascinerande också att investerarkollektivet som svarar i den här enkäten tror att oljan ska ner till $76 till årsskiftet. Jaha, okej, det missade jag. Man tror fortfarande på att sundet ska öppnas och att oljan ska flöda. För annars är 76 för lågt. Väldigt fascinerande. Och sen är man väldigt optimistisk vad gäller vinsttillväxt. Och det är klart, vi har ju också fått jättefina rapporter. Alltså man måste ju ändå säga att det som har överraskat nu är ju vinster, orderingång. Jag tycker också, vinster och orderingång, jag tänkte säga apropå Latour att det känns som att konjunkturvändningen på något sätt faktiskt märks. Industrirörelsen i Latour, Iduns rapport pratade också om att man liksom såg en vändning. Vad sa Torsten Jansson i New Wave? Jag har faktiskt inte sett intervjun än, men vi har en intervju på sajt. Vi har pratat med honom. Det är en väldigt relevant fråga. Jag tror att, vi ska se hur aktien går. En bra fråga. För att vi har ju fått, jag håller helt med. Alltså orderingången är bra, vinsterna är bra. Vi har fått kommentarer från vd:ar som tyder på den här konjunkturuppgången. Ja. Så att där måste man säga att allting är positivt. Eller inte allt, det är lite överdrivet, men väldigt mycket är positivt. Det liksom legitimerar den börsuppgång vi har haft. Mot det står de allra flesta investerare är positionerade för fortsatt uppgång. De flesta är optimistiska. Och då vet vi hur överraskningspotentialen är. Den är på nedsidan och inte på uppsidan såklart. Ja, fast börsen vill ju verkligen upp samtidigt. Helt enig. Helt enig. Jag blir inte klok på det här. Det känns och alla buy on dippare har ju lyckats hur bra som helst i flera år. Ja. Era poddar har förgyllt min sommar. Tack för det. Jag tyckte speciellt om dagens avsnitt med transylvanska inslag. Hade dock önskat se dig utklädd till Dracula. Kanske vi kan utlova till nästa år. Ja, för jag låg vaken efter förra podden och tänkte att jag borde ha pratat mera Dracula, gjort mera utav det. Jag tror vi pratade de första 5 minuterna om Dracula. Men tydligen så, Karl Marx känner du till? Jag känner till honom. Han hade stort skägg. Han beskrev ofta kapitalismen som en vampyr eftersom den sög ut resurserna från arbetarna till kapitalägarna. Igår kväll så gjorde jag apropå kapitalism så lagade jag oxfilé till goda vänner från Falun och det mynnade ut i en lång diskussion om svenska miljardärer och då kom jag att tänka på det. Och en synpunkt som framfördes med styrka, det kanske bara var så att personen upprepade det många gånger, var att Sverige har många miljardärer men de har bara späckat sig till miljarderna, de har inte skapat några jobb. Nej, det håller jag inte med om. Jag tänkte att du inte skulle hålla med. Nej, men vadå? De har väl skapat massor med jobb. Men om du tar liksom, vi pratade Latour här, Gustav Douglas-familjen.
Har väl skapat massor med jobb genom de företag man har startat. 100% Spotify också, Klarna. Spotify, mjölk- och körning-delen. Liksom. Men frågan jag inte kunde svara på, för jag gjorde den invändningen också, men sen blev jag osäker på hur många miljarder det finns och hur många som bara har späckat sig till pengarna och hur många som faktiskt bygger saker. Jag är ganska säker på att de flesta har byggt någonting. Jag hoppas det. Ja. Rina Andersson, hela Mellby Gård. Möjligen skulle man kunna invända att de som inte har byggt något kan vi inte namedroppa för vi vet inte vilka de är. Det skulle vara möjligen någon fastigheter eller riskkapital som kanske inte har skapat så mycket jobb. Jag tror att din kompis tänker kanske lite Christer Gardell då. Ja. Och jag vet inte, det är ju en relevant fråga. Christer Gardell kan man ju verkligen argumentera att han gör många företag mycket bättre. Exakt och så. Levnadskraftiga. Och därmed bygger någonting. Men har ju varit med massor med framgångsrika företagsbyggen drivna av hans idéer om förändring. Men nu tror du att han har nettoskapat eller netto tagit bort jobb? För att han har säkert effektiviserat och sett till att människor har blivit av med jobbet. Vilket är hans, ligger nog i linje med agendan. Det vet jag inte. Nej, inte jag heller. Nej. Det kan vi ta reda på. Här är resonemanget. Han måste vara Sveriges, alltså Christer Gardell måste vara Sveriges största influencer. Ja, det är det ju. Han är ju väldigt flitigt citerad. Vi har pratat om indexfondsdiskussioner tidigare. Han tar upp tankar och får förstås mycket utrymme. Men han har väl ganska intressanta resonemang. Verkligen. Jag träffade sprang på honom igår tillsammans med en annan affärsman i Stockholm, Malcolm Lidbeck. Ja. Malcolm Lidbeck har kommit ut med en bok, en finanstriller, väldigt underhållande. Vad kul! Ja, det är liksom det är runt om i världen, det är fina hotell och det är intriger och det är ett e-handelsbolag. Är några poddare med randiga skeppsmans skeppartröjor med i liksom? Inte med i boken. Nej. Jag har läst hela med stor behållning. Otroligt vad du läser. Och det är spännande miljö som sagt, spännande hotell, ett e-handelsbolag som liksom gömmer undan skumma krediter och lite krypto och lite sex och lite konstiga grejer, lite brott, eller väldigt mycket brott också. Men i varje fall, apropå att Christer Gardell är Sveriges största influencer, så visade det sig att Christer Gardell hade tydligen till Dagens Industri sagt att han håller på att läsa den här boken. Vad kul. Ja. Och då berättade den här författaren att då kunde han se försäljningssiffrorna bara lyfta. Otroligt. Så han är en influencer. Christer Gardell, bokförsäljaren. Exakt. Ska vi återvända till Monaco? Jag är väl lite fascinerad. Och jag fick för övrigt tillåtelse att berätta detta av Christer och Malcolm. Så att ingen tror att när man snackar med mig på stan att det återges i podden. Det gör det ju ofta i och för sig, men jag frågar innan. Många reagerade på din Trustor-spaning. Vi pratade om Thomas Isander heter han, va? Ja. Och huruvida han verkligen bodde i en 200 kvadrats våning på Monaco eller inte. Lite banalt, lite privat kan tycka. En invändning är att dokumentären som jag förstår inte riktigt nämner de grova brott han är dömd för tillräckligt tydligt. Men det här engagerade ju verkligen. Någon kommenterade det här med citattecken spyr. Och någon annan på X tyckte att det här var extremt oseriöst och provocerande. Samtidigt som vi har fått väldigt mycket positiv respons. Det här har rört upp väldigt mycket känslor. Även om du har en reflektion över det. Jo, men många tycker att det har varit väldigt spännande att vi pratar om de här sakerna i podden. Om du tänker på just det. Ja, för jag citera Djurvärn, en känd finanstwittrare. Fan, helt jävla bedrövligt att detta är en snippet från podden som ni valde att lyfta fram som en short. Ni måste vara bättre än så här. Nu räcker det med Monaco, Frankrike och Wien. Nu höjer vi oss. Kom igen nu allihopa. Ja, men det kanske han har rätt i. Nej, det tycker inte jag. Det här engagerar dig jättemycket. Och om man blir förbannad så är det ju bra content väl? Ja, kanske. Och många har skrivit in, någon har skickat bilder, spekulerat i vilket hus det kan vara. Exakt, en lyssnare eller tittare som hade grävt fram vad lägenhetspriserna kostar för man skulle ha 200 kvadratmeter precis där. Han skickade till och med liksom en karta på, här tror jag att det är. Ja. En annan... minns du summan? Vad skulle en 200 kvadrat kosta? Över 100 miljoner, men jag tror inte det räcker alls. Men vad vet jag. En annan... tittare eller lyssnare hade noterat att på den där Ferrarin så
var det en tysk registreringsskylt. Intressant. Är det skumt eller? Ja, men då är han väl antagligen inte registrerad i Monaco. Då har han väl lånat den av någon tysk kompis. Vi kan, vi går vidare till någonting vi kan. Fortsätter. Ja. Dracula, Gisander. En god vän till mig som är superduktig på att investera. Han är väldigt bullish på Scandic. Jaha, hotell. Kul. Av olika skäl. Finanserna är i ordning, bra beläggning, det händer grejer, bra ledning, dansk vd. Är det bra? Det är bra. Alltså, lärdomen som många erfarna affärsmän har är ju att det är besvärligt att göra affärer med danskar. Ja, för man blir lurad. Och då vill man ha de är alltid lite smartare. Du vill att danskar ska brösta din portfölj helt enkelt. Exakt, ja. Så det är bra med en dansk vd. Det är inte bra med en dansk kund. Nej, men alltså, jag tänkte på ett annat. Nu går vi från förtal av enskild till öppen rasism mot ett helt land. Absolut, vi kör. Nej, vi älskar danska. Men förstår du danska, du som pratar skånska? Ja, jag förstår. Nej, men inte på grund av det. Jag bodde i Köpenhamn i 3 år. Ja. Så jag förstår danska väldigt bra. Men jag kan inte prata det särskilt bra. Men jag förstår det. Häromveckan var du och jag nere i ett 37-gradigt Frankrike. Ja. Tänk nästa sommar. Det kommer vallfärda människor från Spanien, Frankrike, Italien upp till oss här i Norden. Och de kommer checka in på Scandic. Exakt så. Intressant. Men det stämmer ju, för det var över 40 grader i Béziers där vi spelade in podden för ett par veckor sedan. Och det är klart, när jag är här... Då vill man ju till Dalarna. Ja, då vill man till Dalarna. Jag tror Luleå skärgård ska köpa ett hus där. Det är vackert också. Ja, jag har hört det. Vi borde åka dit och spela in en podd. Kan vara lite myggigt. Ja, det kanske det är. Värt att utreda. Och jag menar sen också hela upp mot Nordnorge. Då har vi Pandox, de äger en hel del hotell där. Alltså gillar man Scandic borde man kunna gilla Pandox också. Det finns en viss korrelation. Men det här är intressant. En intressant spaning tycker jag. Scandic, turistflödet är en sak. Jag antar att Scandic mår bra av liksom affärsresande svenskar också. Och ekonomin är ju bra. Jag tittar ju väldigt sällan på valdebatter och följer inte politiska val så mycket. Men jag tänkte att vi kunde prata lite om det om du orkar. En är att det stora narrativet i det här valet, det är ju fortfarande att konsumenten mår dåligt. Vi har fått matmomssänkningar, vi har bensinrabatter olika. Och i debatten som det och Expressen hade, så känns det som att liksom privatekonomi och de utsatta hushållen är den stora valfrågan. Men jag undrar om hushållen har det så dåligt egentligen. Men det är precis min reflektion också. De allra flesta har ju det ganska bra. Ja, och finansiellt har man aldrig haft det bättre. Men säg det som politiker. Tala om det för svenska folket. Ni har aldrig haft det bättre. Till. Ni är bara dumma i huvudet. Ni förstår inte att ni har det bra. Men jag undrar om det finns en glasskuleffekt i det här. Att man betalar dyr glass och tycker att allting är för jäkligt. Fast egentligen har man det bra. Man är bara försiktig och spenderar inte så mycket. Men jag kommer ihåg när du och jag var i USA inför presidentvalet då, för ett par år sedan. Då hävdade jag med någon dåres envishet att amerikanerna har det egentligen ganska bra. Men då sa du, mycket klokt, att men de upplever inte det så. Och då är det ju helt rätt. Och det var ju det Donald Trump också spelade på. Och i det här fallet så är det nog samma sak. Puckot Henrik säger att ni har det jättebra. Men att ni förstår inte det. Det där är en liten börsrisk. Det går dåligt för Donald Trump nu. Jag tror inte amerikanerna upplever att de har det bättre idag än vad de hade innan. Nej, consumer confidence är lågt. Ja, och statsskulden är hög å andra sidan. Det skulle kunna vara en liten börsrisk om republikanerna tappar båda kamrarna i kongressen i november. Det var också ett resultat i Bank of America-enkäten. Man tror fortfarande på en delad kongress och det gillar man som investerare för det händer inte så mycket från politiken. Men det skulle kunna vara bonds upp, aktier ner på ett Democrat sweep. Tyckte jag var intressant. Så vi har försökt krysta fram, så nu blir min chef arg på mig, men vi har ju försökt prata om liksom vilka vinklar på valet och börsen vi skulle kunna göra här. Jag tycker de flesta är ganska dämpade i liksom sin hur stor betydelse valet har. För riksdagsvalet. Ja. Men bank återkommer. För förut pratade vi om skola, omsorg, utbildning. Nu känns det som att bank och bankskatt är den stora risken. Ja, de är. Och hela det där tramset om övervinster. Och då, liksom, man kan ha olika politiska åsikter, men när någon definierar vad som är en övervinst så är det ju lite löjligt. Ja, men det här är privata företag. Vad är en övervinst? Men det här är ju också
något som människor gillar inte banker. Nej, det är lite men de gillar sin egen bankman. Ja, och de gillar att ha en bank och ha pengar på kontot som är säkert. Men jag tror att det är ganska lätt som politiker att ge sig på banker. Ja. Och jag träffade faktiskt en bankanalytiker på Rish som sa att om vänsterblocket vinner valet så kommer Vänsterpartiet att vilja höja en massa skatter, men Centern kommer säga nej. Så att det är inte så farligt det här resonemanget. Men Centern kommer släppa igenom bankskatten. För alla hatar banker och något måste man ge efter för. Det är intressant spaning. Så att även med Centern, jag kan liksom inte bedöma det resonemanget, men det kom från en trovärdig källa. Möjligen har vi på EFN skrivit om att EU-domstolens generaladvokat vill riva upp EU-kommissionens tidigare godkännande om den svenska bankskatten, så att bankskatten det kan uppstå en diskussion om den är laglig, om det eller liksom EU låter bankskatten återinföras. Men jag tror att du är helt rätt i att det är enkelt att gnälla på banker. Och det har man gjort från båda sidor. Men det tycker jag också är intressant, för jag har tänkt mer och mer på bank. Alltså, man har ju en idé om att bankaktier kan vi hålla i evighet. Ja. De finns med här i evighetsportföljen. Men jag är fascinerad att Noba går så dåligt. Att små banker inte får nås av kärleken som stora banker får. Bara en passus. Men jag tänker på de här storbankerna som de kallas. Ja. Alltså, jag var inne på min storbank på appen. I appen hette det. Och skulle klicka på min depå. Jag kan inte få upp en graf på aktien i appen. Ja, men banker och teknik är väl inte alltid... Ja, det är helt... Ja. Men alltså man funderar ju då, liksom, om de är så, och storbankerna är så långt efter vad gäller teknik. Så finns det ju andra saker som de gör bra. Men de är så långt efter vad gäller teknik, långt efter nätbankerna. Vad kommer den yngre generationen att göra? Alltså man måste ha ett lönekonto. Och sen kan man ju sen som företagare har man en annan relation till bankerna. Men det här med liksom att uppleva att man liksom man är trogen en bank. Nej. Jag har en trade till dig på det. Köp Klarna. Nej. Inte chans i världen. Aktien var ner 20% på rapporten. Finanschefen hoppar av, det går dåligt i Tyskland. Och den har ju gått dåligt liksom sen noteringen. Riktig och vad katastrof. har de för, om man får uttrycka sig så, skitkrediter i USA? De häller ut pengar till folket. Men de är ju ändå, de har börjat hälla ut pengar på kreditkort, du får komma in i loungen, du kan klippa ditt American Express och ta Klarnas alternativ. Jag tror generellt att det är bättre att vara kund i nya uppstickare som häller ut pengar. Okej, då kanske traden att du ska öppna... Kund, men du får väl gärna gå och låna vad du vill, det bryr inte jag med om. Men jag vill inte att du ska äga aktier. Nej, men jag menar inte låna. Jag menar att deras kreditkort, att de växer som bankutmanare, inte bara som utlånare. Ta Revolut. Ta Revolut, absolut. Fantastiskt bolag. Jag hörde att de var värda 700 miljarder. Ja, mycket möjligt. Mycket möjligt. Jag tycker Klarna är lite kittlande. För att det gått så dåligt. Och det finns någon slags strukturell intressant utvecklingspotential i det du nyss beskrev. Men okej, stora risker. Jag kommer få ångra att jag har sagt det här i podden. Jag skulle aldrig våga ta den risken. Nu ska jag köpa lite bara för det. Sen tycker jag också faktiskt, jag är klart lite påverkad av att jag stod och tjatade lite med vår kompis Magdalena Kowalczyk här innan vi startade sändningen. Men liksom, det finns något moraliskt tveksamt också i detta. Att spä på utlåning till konsumenter. Ja. Men så sätta folk i den skuldfällan. Jag håller med. Då får Magda rycka ut. Kanske förklaring till att nischbankerna som Noba är så lågt värderade också. Att folk är sunt, eller inte sunt ska jag säga, skeptiska. Sunt eller osunt. Men det är också intressant om man sen går till nätbankerna. Alltså, jag tror att vi de flesta av oss som är involverade i börssurr som lyssnare eller tittare eller du och jag har ju flera olika banker och man kanske har en huvudbank, en stor bank och så har man ett par nätbanker. Interactive Brokers är bra om man vill handla rumänska aktier för övrigt. Okej, vi slår ett slag för det. Men i alla fall, så tänkte jag på det häromdagen. Jag har ett ISK på en nätbank, jag ska inte hänga ut den. Så tänker man att de är liksom aktiva och liksom vill någonting och är lite mer hungriga än storbankerna. Och det blev ett fel i ISK med eller performanceutveckling och så. Så mässade jag in i deras chatt som man har när man inloggat läge.
Och fick inget svar. Sen efter några dagar så kan ni inte bara snälla svara. Inget svar. Och sen till slut, efter 5 dagar, så pallar de säga att vi ska kolla lite på det här. Trist. Trist. Så gick jag till en annan, lite yngre nätbank. Och bara för att prova att ställa en fråga. Fick svar på 3 minuter. Man blir ju väldigt glad när man får svar. Ja. Till och med av en människa. Det är Exakt. extra kul. Ja. Men då tänker man även liksom nätbanker, åtminstone de lite äldre nätbankerna, kanske också har börjat bli lite trötta. Så det låter väl rimligt. Kanske inte gör något, för det är så mycket vallgravar med all reglering och alla AI-investeringar man måste ta. Jo, men alla de här, jag menar, Handelsbanken, SEB, Nordea, vad har vi mer? Sparbanken, Swedbank. Ja, kul att du säger Sparbanken. Jag tycker det är så trevligt namn. Östgötabanken också, Danske Bank. Ja, Danske Bank. De måste ju köpa någon plattform. Alltså de måste göra det. För alltså, kunderna kommer inte acceptera det här. Jag tror kunderna bara kommer ha flera banker. Ja, det kan, nej, men det håller jag med. Och därför kommer de att finnas i 150 år till. Och det kanske blir jättebra. Man sänker kostnaderna, man håller intäkterna flat eller så går det lite ned. Men du sänker kostnaderna med AI och så blir aktieägarna glada. Det tror jag är fullt möjligt. Men om de ska växa med intäkter eller undvika tapp i intäkter, då måste de göra något med tekniken. Vi kommer inte acceptera det. Och jag tror inte, våra lyssnare och tittar är mycket yngre. Jag menar, de flesta som lyssnar och tittar här, vi har en ganska ung skara människor som är involverade i börser. Jag tror ingen av dem liksom ser något större hopp för egen del på den banken de är. Men tror du inte att det kommer då? Tror du inte att bankerna, det kommer vara en stor investeringspuckel för bankerna kommande år? Hoppas det. Det kommer vara dyrt. De borde gjort det för länge sedan. Jag menar, SEB, Handelsbanken, de borde köpt Avanza för 10 år sedan. Nej, nu kan AI programmera. De kan vibe-koda det här, lösa det billigt, snabbt. Kanske. Vi håller tummarna. Ja, vi håller tummarna. Vad önskar vi våra banker? Vi önskar dem all lycka till. Och det menar jag verkligen. Alltså det gynnar oss alla. Ja, bra banker är bra för landet. Och strul är ofta bra för Maersk och shippingbolag. Kommer du ihåg att vi pratade om det? Ja. Jag var tvungen att prata med den största Maersk-traden, Anders Wernberg, som kommer till Börslunch snart för att snacka mer om det. Men i vår sms-konvention när jag bockade upp honom så sa han, grundregeln är att strul är ofta bra, för raterna stiger mer än vad extra kostnaderna gör. Ja, men då fick vi det bekräftat. Ja, balansen är alltså, priset höjs mer än dieselkostnaden. Så man kompenserar för det. Man höjer priserna och skär emellan, precis som den här glasshandlaren ute på Värmdö, misstänker jag. Alltså det där, det är fantastiskt. Alltså. Det är fantastiskt. The Economist skriver en intressant artikel om att aktiemarknaderna inte längre avspeglar verkligheten. Nej, men det vet ju lyssnare och tittare av börser. Det var en reflektion jag hade. Det måste ju alla känna till. Men man säger bland annat, eller noterar något som vi har pratat om ganska mycket i podden, och jag har skrivit en del om också, att i vårt utmärkta magasin Finansmagasinet, som man kan prenumerera på för övrigt. Inte om du bor i Finland. Jaså? Tydligen så är det problem med momssatserna som är olika i olika länder. Jag har haft kontakt med han skulle säga läsare, men det kan han inte vara, stackarn, för han bor i Finland. Och tydligen är det svårt för oss att ha ett system som tar in olika momssatser. Okay. Däremot jobbar vi på det, så håll ut, håll i och håll ut. Håll ut, som Tegnell sa. Nej, men det var bara det artikeln hade upp, det var det som vi har pratat ganska mycket om, att börsen på all-time high med consumer confidence på väldigt låga nivåer, så därför avspeglar det inte verkligheten. Det är en sak. En annan sak, det är att det är så få bolag som har gått bra på börsen. De flesta aktier har inte gått bra. Nej. Men vi minns ju Atlas Copco och blickar bakåt på något sätt. Vi har ju en bias där vi tittar på de som har gått bra. Ja, men också att det är ett nytt läge. Vi nuddade vid Korea, och Cosby är att förväxla med den cancellade komiker. Var Cosby roligt? Minns du Cosby som tv-serie? Ja, men jag kommer ihåg att man tittade på, men vi hade inte så mycket alternativ när vi var små. Liksom. Nej, så var det. Det fanns 2 kanaler. Ja, så man kollade ju på Cosby liksom. Men att man tar upp till exempel men just koncentrationen, alltså Cosby då till exempel, nästan 50% utgörs av Samsung och Nvidia, eller Samsung och SK Hynix. Och lite samma story i USA. Merparten aktier ned, tror jag, av S&P 500.
Det är intressant. Ja, det är intressant. Ja. Men mot det skulle man kunna säga, men låt oss nu bredda det här. Så nu ska det gå riktigt bra. Förresten, ja. Så kan det vara. Köp en ETF för det. Apropå det, rymd-ETFerna, UFO, NASA, Mars och Orbix har gått dåligt ett tag. Kan man lägga in lite krypto där? Om det är såna här Bitcoin rymdkrypto. Treasury-bolag. Heter det inte så? Jo, det heter det. Att man har sin kassa i bitcoin. Ja, det finns säkert sådana ETFer också. Men Ja, det är säkert. Ja. vad är det med rymden att göra? Nej, men jag tänkte jag ville spicea till det lite. Ja, det blir Alltså rymdbolag med bitcoin som kassa. Eller någon annan krypto. Det passar inte in i din Dracula-portfölj. Det här. Kallar du min Dracula-portfölj för... Eller min evighetsportfölj för Dracula-portfölj? Ja, Dracula sökte ju evigt liv. Ja, det är sant. Det är sant. Och då vill han ha en bra portfölj. Ja, det är sant. Fast han investerade i mycket fastigheter. Köpte fastigheter i London. Bra bok för er som inte har läst Bram Stokers Dracula. Jag har inte gjort det. Det kan jag starkt rekommendera. Okay. Du läser ju mycket. Ja. Tycker om att den går väldigt pang på. Det händer saker fort. Ja. Vad ska du visa nu? Jag ville bara visa en intressant artikel i Finansmagasinet som Ture Wester har skrivit. Bubblar i Big Pharma, men det bubblar inte i AstraZeneca. Nej, men jag tycker AstraZeneca är väldigt intressant. Det tycker alla nu, för den har blivit så billig. Den har gått så dåligt, ingen fattar varför. Nej, men vad händer där? Alltså, för de av er som har viktigare saker för dagligdags kanske inte riktigt liksom lagt ner all fokus på turerna i AstraZeneca, men ryktet gjorde gällande, Financial Times avslöjade, att de höll på att köpa upp Bristol Myers, BMS. Och då, när det ryktet nådde marknaden, då gick börskursen ned för AstraZeneca och BMS upp. Ja. Marknaden tror inte på den här uppköpet. Man tror att det är en dålig affär, uppenbarligen. Det kommer inga kommentarer från AstraZeneca. Man kan spekulera i att det finns ett samtal om uppköp. Men styrelsen i AstraZeneca vill inte detta. Det är drivet av vdn. Kanske. Eller så är det BMS som läcker ut till marknaden, för de vill ju inte bli av med jobbet. Såklart. Ja, 2 bra hypoteser. För snacket på stan är ju att man kommer, om man skulle köpa upp det här bolaget till BMS, så kommer man att slakta personalen. Alltså för den typen av bolag går det, har jag hört från väldigt insatt källa, går det att dra ner kostnader rejält. Och därmed så kan det visa sig vara en bra affär. Du kan göra en Christer Gardell-trade så att säga. Gå in, effektivisera, slakta folk. Ja, men marknaden tycker ju tvärtom, för marknaden tror ju inte alls på affären. Alltså tycker inte om affären. Fick Astra tillbaka kursutvecklingen när affären sen liksom kommunicerade som icke-existerande? Ja, fast den har ju inte kommunicerat som icke-existerande. Vad spännande. Visst är det? Ja. Och vad ska han vdn göra? Pascal? Alltså han har suttit där rätt länge nu. Han har tråkigt och då vill han göra ett stort förvärv. Och han är 66 år. Men det är ju därför kursen går ner, för marknaden har sett det här förut. Ja, kanske. Och det brukar ofta bli krångligare och svårare än vad man tror. Transformativa förvärv. Ja, och vi vet ju från forskningen att den typen av stora affärer brukar inte vara så lönsamma. Men Astra är intressant ändå, för den har kommit ner så mycket av det enkla skälet. Ja, det är väldigt intressant. Och om det skulle visa sig vara verklighet, att det blir en affär och marknaden inte tycker om det, då går ju kursen ner ytterligare. Men då är väl den spekulativa idén att men det är då ska vi köpa den. För då kommer man sen skörda frukterna när de slaktar BMS. Köp. Ja. Då. Ja. Köp då. Det är otroligt spekulativt. Eller nu. Jag tyckte det var intressant. Men vad ska han vdn göra? Han blir dissad av sin egen styrelse, eventuellt. Och han är ju... Fast det är ju en hypotes. Men visst, ja, det är en hypotes. Men han är så uppskattad. Och skulle han avgå? Det är min andra spaning. Tänk om han avgår. Det har det väl spekulerats i. Då kommer kursen att gå ner. För han är stor. Aha. Ja. Jag tror att folk älskar honom. Kursbärande vd Pascal Soriot. Jag tror det. Samtidigt så verkar det som att Astra har så mycket i sin pipeline så att det skulle vara möjligt att inte göra så mycket på några år.
Och bara vänta och forska. 67 år fyllde han i maj. För du och jag har ju pratat om det flera gånger. Vilka bolag skulle du kunna vara vd för utan att det kollapsar inom 2 år? Och Astra kanske är ett sånt. Alltså om du och jag bara, vi ställer inte till det. Alltså inga stora affärer, utan vi sitter bara på Riche. Ja, men då skulle väl Astra vara bra. Andra får forska. Ja. Vi sitter på Riche. Ja. Och Pascal, om du hör det här och förstår svenska, sitt lugnt på Riche, gör inga stora förvärv och förstör slutsviten. Och om man vill så skulle vi kunna hoppa in och inte göra någonting på 2 år för hans lön. För han har en otrolig lön. Ja, han drog in 2 miljarder läste jag. 2 miljarder? Jag får med att ersättningen för 2025 låg på 220 miljoner kronor och det var det som skrev att alltså han sammanlagt har dragit in 2 miljarder. Så det är bara 220 om året? Ja. Okej, ja, men då kan om vi kan vikariera en vecka. Ja, skulle du kunna tänka dig att dela på lönen? Jag kan tänka mig det, ja. Ja, det är fantastiskt. Nu har vi nog hållit på för länge. Nu är din pappa arg. Nu är pappa arg. Jag skulle säga att rymd-ETF:en har gått dåligt sedan i maj. Nu har de vänt och har liksom visat tecken på vändning om du vill ha en till potential. Trade. Vilken potential. Sky is the limit. Och om någon lyssnare eller tittare vet om något rymdbolag som också har krypto i tanken. Då kör vi. Då kör vi. Börssur@efn.se är slut för idag. Nu har vi inte pratat om massa saker. Vi får göra det här igen om en vecka. Ja. Men du, vi får besök. Vi ska intervjua Johan Hjertonsson. Jättekul. VD för Latour. Ja. Det ska bli jätteroligt. Alltså, som jag har tjatat på honom. Hoppas det kommer ut som ett extra avsnitt. Det kommer ut som ett extra avsnitt inom kort. Mycket bra. Jag ser verkligen fram emot detta. Vad gör vi nu? Nu tar vi helg. Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.